Det är kul att vara här igen. Jag tror att det är femte eller sjätte gången som jag som kulturminister deltar i ämbetets höstmöte. Och i fjol fanns det ju också det här upplägget med runda bord, med diskussioner och möjlighet att koppla upp sig tekniskt. Och som Inge sa så kommer jag att komma och gå, men framförallt kommer jag också vara här ikväll. Det här med att försvara kulturarvet, att värda och våna, vad säger man, vårda och värna kulturarvet är en av mina absoluta prioriteringar på kulturområdet. Jämte barns och ungas kultur, jag kommer komma in på det. Och framtiden för den kommande kulturen, det som vi inte vet någonting om men som är väl så viktigt. Men när många av oss talar om kulturarv, spåren av det förflutna, kulturmiljön, så för det ofta tankarna till förfluten tid, till det som har varit. Och det är ju delvis sant, skulle jag säga. Men lika sant är ju också att i det förflutna, i kulturarvet och i kulturmiljön så finns ju också viktiga framtidsfrågor som de ni ska diskutera här idag. Landsbygden och utvecklingen på landsbygden, kopplingen till staden som vi pratade om i fjol, är ju också ett område där kulturarvet och kulturmiljön får allt större utrymme. Så jag vill därför dela med mig en del av mina tankar på det här området. Och då tänker jag inleda med just det här med barns och ungas rätt till kultur. Det här är, som ni säkert känner till, ett nytt nationellt kulturpolitiskt mål i den nya kulturpolitik som klubbades för ganska exakt 2 år sedan. Vi trodde kanske att det här var självklart, det var inte det. Men nu är det ett tydligt mål också. Och skälet till det här är rätt enkelt, tycker jag. Därför att barn som känner sig hemma i sin kultur, i litteraturen, i konsten, i musiken, i dansen och i sin historia, blir också, skulle jag vilja säga, tryggare, säkrare människor, empati, fantasi och därmed också, skulle jag säga, goda medborgare. Och det här är därför ytterst en demokratifråga. Jag tror att en av mina företrädare på posten som kulturminister, Bengt Göransson, vid något tillfälle sa att kulturarvet, det är arvet som inte kan ärvas utan måste förvärvas och att det måste erövras genom aktiva handlingar och aktivt intresse. Han hade helt rätt i det. Och jag skulle leda det här resonemanget vidare och hävda att det intressantaste med kulturarvet är väl kanske just detta, att vi alla är arvsberättigade. Och då kan vi glädja oss åt, och det här brukar jag säga varje gång som jag möter människor. En del känner igen det, för andra är det en nyhet. Att Sverige ligger i topp när det handlar om kulturintresse i Europa. Vi är mest aktiva. Vi går mest på museer, vi går mest på teater, konserthallar. Vi läser mycket även om finländarna fortfarande slår oss. Vi är otroligt aktiva. Och är inte bara som besökare utan också som utövare. 600 000 svenskar sjunger i kör. Hembygdsrörelsen har närmare 500 000 medlemmar. Så där kan vi hålla på. Vi slår oss inte till ro med det. Vi vill att kulturen ska ta ännu mer plats. Men det är intressant ändå att veta om det här. Och jag vill att vi ska vara stolta över vår kultur, stolta över vårt kulturarv. Erkänna att det är en kraft i samhället, men inte en kraft som exkluderar, utan en kraft som bjuder in, som väcker nyfikenheten och lägger grunden till gemenskap. Och då blir det här ordet tillgänglighet, skulle jag säga, avgörande. Medborgarna måste också kunna komma i kontakt med sitt kulturarv, kunna använda det och berikas av det i sina liv. Men att ha tillgång till sitt kulturarv, eller vara berättigad till det, för att tala med Bengt Göransson, innebär inte per automatik att man också får en given identitet.
att det skulle på något sätt vara förutbestämt. Så är det ju självklart inte. Snarare vill vi gärna kanske prata om kulturarv på ett mer existentiellt plan. Att kulturarvets kärna handlar om relationer mellan människor, om erfarenheter, olika tider och i olika sammanhang. Och det här blev väldigt tydligt för mig när jag i somras läste och faktiskt njöt av Maja Hagemans bok som jag tror heter Försvunnen värld. Ni som inte har läst den, gör det. Den visar precis det som jag talar om här och det som ni kommer att tala om också. Men, och intresset för vår historia med kopplingar till nutid är ju onekligen stort. Jag vet inte om fler än jag har fascinerats över den växande hylla på alla välsorterade presscenter som handlar om tidskrifter med kopplingar till historia. Det verkar bli fler och fler. Nästan som det inte finns något slut här. Och själv har, tror jag också många med mig, laddat ner de nya applikationerna Sevärt som Statens fastighetsverk har. Och så sent som i morse så laddade jag ner en ny applikation, Fornfynd. Och redan när jag fick in det så kunde jag också följa min resa från stan ut hit. Och jag hade kunnat göra ett antal stopp på vägen. Jag vill också passa på att dela med mig en del av det arbete som vi gör på departementet och som i allra högsta grad berör er här som arbetar med kulturarv och kulturmiljö. En sån här del är Hus med historia. En satsning som ska uppmärksamma och ge bättre förutsättningar för det viktiga arbete som de många medlemmarna i hembygdsrörelsen gör. Under 2 år har vi satsat 30 miljoner kronor på att vårda byggnader och samla kunskap. Men husen är ju inte bara byggnader, det är så mycket mer. Det är nav för berättelser, för traditioner, dans, mat, hantverk, visor och mycket, mycket annat. Och de blir i sin tur nycklar till nya sammanhang och ger oss perspektiv på tillvaron. Och det gäller inte minst barn och unga. Det har jag sett många exempel på resor runt om i landet. När man från skolornas sida hittar nya sätt att samverka med hembygdsrörelsen, med museer och med arkiv. Och där man kan tala om det förlängda levande klassrummet. Vi har fått en god återkoppling från hela landet på just projektet Hus med historia. Så därför är jag glad över att i budgeten för 2012 vi också föreslår en förlängning med 1 år och ytterligare 10 miljoner kronor. Jag får ibland påminna både mig själv och andra om att även om budgeten presenterades för ett par månader sedan så är den ju fortfarande inte klubbad. Utan den 8 december så tas budgeten i riksdagen. Men jag vet att mycket av arbetet ändå är igång och signalerna är ju väl så viktiga. Och ett annat intressant perspektiv på det här med hus med historia och insatser av den här arten är just att det skapar förutsättningar för tillväxt. Och det här blir kanske allra tydligast när vi talar om landsbygden som är temat för den här konferensen. För påfallande ofta så kommer det här med nya idéer, nya möjligheter till stånd genom möten. När människor och företag träffas och får tillfälle att utveckla just de här värdefulla kulturmiljöerna. För det finns ett klart samband mellan å ena sidan kulturmiljöer som förvaltas väl. Å andra sidan tillväxt på landsbygden, inte minst när vi talar om besöksnäring och småskalig livsmedelsproduktion. Och det här är också något som jag sett i programmet kommer att diskuteras under de här 2 dagarna. Min uppgift som kulturminister, kan finnas flera, men en viktig sån, det är att skapa goda förutsättningar för kulturen. Att se också att kulturen kan finna en plats på andra politikområden. Och i budgeten för 2012 tar vi också chansen till ett bra och intressant nytt samarbete med arbetsmarknadsdepartementet. Och då talar jag förstås om satsningen Kulturarvslyftet. Det här satsningen, Kulturarvslyftet, ger
skulle jag säga, nästan unika möjligheter för att vårda, utveckla och göra just kulturarvet mer tillgängligt. Och samtidigt så ger det en chans för många människor som länge stått utanför arbetsmarknaden att kunna komma tillbaka in, hitta ett meningsfullt jobb och finna en ny gemenskap. Det handlar om satsningar på framförallt tre områden. Digitalisering, inventering och vård. Det gäller hela landet. Det gäller såväl statliga museer, länsmuseer, kommunala museer och inte minst den stora ideella sektorn i form av bland annat hembygdsrörelsen. Så möjligheterna är stora. Men inbakat i det här lyftet ligger ju också möjligheter för professionella, det är en förutsättning för hela satsningen ska jag säga, för professionella kulturarbetare att också finna jobb. 270 miljoner kronor är avsatt för att just anställa professionella handledare. Och här har Riksantikvarieämbetet en väldigt viktig roll. 4400 årsarbetsplatser hoppas vi ska bli resultatet under de här tre åren. Och det är en stor satsning. Det handlar om minst 800 miljoner kronor. Och det är mycket på vårt område, det vet vi alla. Vi har fått en del frågor om varför just den här satsningen på kulturarvsområdet och vad det kan innebära. Och då vill jag vara tydlig och säga att det är hela regeringens uppfattning att det här är ett viktigt område. Och att det var tämligen självklart att vill man göra, och det vill man, en satsning på arbetsmarknadsområdet för att nå dem som står utanför, så är det just det här området man vill satsa på. För det här vi också tror att vi kan hitta meningsfulla jobb och också faktiskt göra skillnad. Så jag hoppas därför att alla ni som är här, oavsett om ni representerar organisationer, institutioner eller annat, kommer att använda den här satsningen utifrån era behov och utifrån era förutsättningar. Och att det inte är helt enkelt, det är vi naturligtvis väl medvetna om. Men finns det någonting i vår värld som är enkelt? Inte mycket, skulle jag säga. Men ni har en unik chans, skulle jag säga, att stärka kulturarvet och samtidigt ge många människor möjlighet att kunna komma tillbaka in på arbetsmarknaden. Jag ska också säga någonting om det som gäller lagstiftningen på kulturmiljöområdet. I mars i år så gav regeringen landshövding Eva Eriksson i Värmland i uppdrag att ta fram förslag på hur lagstiftningen på kulturmiljöområdet kan utvecklas. Det handlar om hur vi kan öka möjligheten att leva i, bruka och utveckla kulturskyddade fastigheter, miljöer. Att göra en redaktionell översyn av kulturmiljölagen eller kulturminneslagen snarare. Och föreslå också hur arbetet med kulturmiljön kan anpassas till de nya nationella mål vi har på kulturområdet. Vi har en stark lagstiftning på det här området och den ska bestå. Jag vill vara tydlig med det. Så det handlar alltså inte om att brukande ska gå ut över skyddsaspekterna. Men vi ser ändå att det finns möjligheter att förenkla och göra de här miljöerna mer tillgängliga. Utifrån just övertygelsen att det som brukas är också mer hållbart på sikt. Jag brukar hävda att kulturen är ett av samhällets viktigaste åtaganden. Och att den kommun eller region som inte satsar på kultur riskerar att förtvina och dö. Det är inte riktigt alla som håller med mig, men de allra flesta, de som inte tycker så, de är faktiskt i minoritet. Och idag möter jag också ett starkt ökat kulturintresse ute i landet. Bland annat nu när vi introducerar kultursamverkansmodellen. Ni vet att den här trädde i kraft vid årsskiftet. Den omfattar 5 regioner och vid nästkommande årsskifte, nu fram till 2012, är det ytterligare 11 regioner som vill kliva in, som har jobbat med sina kulturplaner och som också har involverat många, många fler i samtalet. Kulturen har fått en helt annan status i många av de här regionerna.
då ska jag försöka begränsa mig lite. Jag börjar närma mig slutet. Men det här med myndighetsstyrning handlar ju inte bara om regelverk och formalia. Utan ytterst beror ju faktiskt verksamheten på de människor som anförtrotts viktiga uppdrag och arbetsuppgifter. Så därför vill jag här och nu passa på att uttrycka mitt och regeringens stora tack till en person som betytt mycket för Riksantikvarieämbetet och det samlade kulturmiljöarbetet i hela landet, nämligen Inger Liljeqvist. Och jag vill tacka dig, Inger, för de snart 9 år som du framgångsrikt förvaltat uppdraget som riksantikvarie. Du har med klokhet, känsla och kraft hanterat många, ska jag säga, svåra situationer. Samtidigt som du har sett att Riksantikvarieämbetet och kulturmiljövården kunnat utvecklas i takt med tiden och med inriktning på framtiden. Under senare år har du också varit involverad i det internationella arbetet genom ditt uppdrag i UNESCOs världsarvskommitté. Och det är visserligen drygt 3 månader kvar innan du formellt avgår, men jag vill ändå inte missa tillfället att tacka dig nu när du är här bland medarbetare och vänner. Stort tack för det. Så avslutningsvis, kulturens betydelse kan aldrig underskattas. Därför att kulturen berör oss, den utmanar oss och den tvingar oss att se bortom det här invanda. Och med den insikten och med nyfikenhet så fortsätter vi att utveckla kulturarvet. Inte bara här och nu utan in i framtiden. Och jag vet att vi gör och kommer att göra det här bra. Och därmed vill jag, utan att klippa ett band, men ändå säga och förklara Riksantikvarieämbetets höstmöte för 2011 öppnat. Tack och ha bra i diskussionen. Tack så jättemycket för de vänliga orden. Det värmer jättemycket. Vi återkommer om det. Tack så småningom. Jag ville passa tack så mycket. På. Ja. Jag vill också introducera för er vår moderator Pia Sjögren. Hon är mycket erfaren på det här området. Det är därför jag väcker klockan. Ja, då, ja, det är jag som har koll på tiden också. Ja. Och varit debattledare kring landsbygdsfrågor. Ni känner säkert Pia från Sveriges Radio. Är engagerad där och har jobbat med kulturplaner och bor i Tärnaby. Välkommen. Tack så mycket. Pia. Tack så jättemycket. Jag blev sugen på en sak. Du sa åt mig att jag skulle stanna kvar ett tag. Ja. Att jag pratat. Då gör jag det. En helt oförberedd fråga för dig, oförberedd. Ja. Om Lena skulle vara en sån som var utanför arbetsmarknaden och skulle delta i kulturlyftet. Lilla vanliga, riktiga Lena. Vad skulle du helst av allt göra då inom digitalisering, inventering och vård? Jag har redan kommit på ungefär 12 saker som jag skulle kunna sätta igång med hemma i Tärnaby med omnejd. Jag är egentligen en person som tycker mest om att vara utomhus. Så jag skulle absolut sikta på någonting där jag fick vara ute. Om det nu hade att göra med park, trädgård, kanske någonting koppling till kyrkan förutsatt att jag får vara utomhus. Ja. Det skulle inte bli, inomhus utan ute. Det skulle kunna bli ett lyft från ministeriet till att få vara, du får inte vara ute så mycket kan jag tänka mig. Jag tar de chanser jag får. Ja. Jag cyklar till jobbet varje dag. Ja. Bra. Tack så jättemycket för invigningen. Tack Lena själv. Adelsson, vi ses senare. Kulturminister. Jag välkommen tillbaka ikväll för alla som vill ljuga med dig.